Bra. Bra. Bra, bra, bra. Just det. Flytta lite på det där benet som man ställer vikten på. Bra. Med högerskänken kanske inte behöver krypa så långt bak då, Hanna. Ha benet rakt ner. Ha fötterna rakt under kroppen. Det är en bra idé. Bra. Bra. På och nosen där framme. Men nu försöker han kanske vika halsen åt vänster, Hanna. Nu kanske han försöker vika halsen åt vänster. Men det får han ju inte lov att göra. Om du använder skänkeln lite där till vänster. Utan att böja halsen. Så ja. Just det. Nu fick han bakbenet bakom sig och sidan in till sig. Då var det genast mycket lättare. Gör om det igen. Bra. Bra. Och så lite framåt igen. Och så rätta till det där när han försöker tränga sig från linjen. Sätt tillbaka. Och sen kan du accelerera. Men vakta honom lite där nu. Lite spö på ibland så att han kommer ihåg alla benen när han går. Bra. Så ja. Bra. Och så trav. Så, och så något halvt varv där kanske bara tills du är på ett bra ställe där du tycker att det känns behändigt. Bra. Han får gärna ha nosen lite längre ifrån sig om det är så att han tycker att det är bra. Ja, låt huvudet vara där framme lite, Hanna. Lyft ut det. Så ja. Bra. Där kommer det lite galopp. Bra trav. Springer lite före sig med insidan ibland. Bra. Där är han väldigt fin i formen, Hanna. Där gillar jag det. Ja. Titta nu bara så att den här locken i nacken inte försvinner ner i jorden. Bra. Vikten i vänsterstyrbygeln, Hanna. Mycket mer uttalat. Låt näsan gå och så låt honom vara lite i galoppen du. Låt näsan komma fram. Och så låt hästen galoppera istället för att du galopperar på ryggen. Ta tillbaka lite försiktigt. Bra, bra. Och så halsen ute. Där, där Hanna. Där travar han riktigt bra. Känner du mycket mer distinkt takt han får då? Bra. Bra, bra. Vi